testa lite ismete. Tillbaks. Ja, exakt. Ny säsong, nya möjligheter. Precis, som vi alltid säger. Ja. Ja, nej, men det börjar väl ta sig. Vi har fått ut några spön här och är riktigt laddade, så att vi får se. Vi hoppas på ett fäll. Ett fäll. Nej, men någonting måste vi få. Det är premiär liksom. Precis. Nu är det bara att vänta och se. Nu är det bara vänta och se. Alla spön ute, de vi har färdigriggade i alla fall. Vi har haft ett spö där nere som har varit lite tokigt. Som har gått ner, gått upp, gått ner, gått upp. Det är så att det finns gös i den här fön. Mm. Och om det är så att de väljer att ta, så är det ofta väldigt pilligt. De kan stå länge och bara tugga på det. Och bara nafsa. Ja, utan att det fäller. Så att, vi är säkra på att vi har haft på gös här innan. Vi har sett det där fenomenet så många gånger tidigare. Ja, det har vi. Och den där vippan där nere, man ser inte den på kameran, men den är helt bananas alltså. Ibland bara dyker den. Ja. Men det fäller ju liksom aldrig. Nej. Utan det är bara det där gungandet. Exakt. Men det är ju typ det jag hoppas mest på idag. Gös, ja. En gös. Det gäller nog lite tur att man prickar in dem. Det ska ju, om man sätter ut ett spö här, så ska det gärna stå en gös. Ja, de är ju så pass stationära liksom. Ja. Så det är ju det. Nu har vi ett första fäll här för året faktiskt, eller ja, för säsongen. Och även första för dagen. Ska vi se. Nej, men det är fisk. Oj, nu har inte vi med oss några grejer. Helt ok, tror jag. Oh, Samuel! Det här kan vara fin. Det ser ju skapigt ut. Ja, det, den är inte jätte, men... Helt ok. Typ en 80 kanske. Jo då. Perfekt i munnypen. Ja, kolla. Perfekt i munnypen. Så det ska se ut. Den där skulle inte lossna i första laget. Är du? Det är typ en, ja, men 80-85. Nej, den är svinkort ju. Nej, men 80 är den. Alla då. Precis samtidigt som de också. Ja, exakt. Det verkligen smäller alltså, när det väl smäller. Här har vi den. Första för dagen. Ja. 75-80 typ. Ja. Kuling. Ska dra en högernäve här. Ja, det är 7 plus grader ute. Så ja, att de... det är inga... Ja, det är inga problem små liksom. Nej. De trivs ganska bra ute. Snyggt jobbat, grattis. Första för året. Hur känns det? Det var ändå lite fight i den där alltså. Nej, men jag kände att det var lätt. Ja, det gjorde det. Och så kommer du och bara hypar upp mig så fan. Ja, men vet du, jag såg ju under isen ett skimmer här borta. Ja, jag vet. Så jag bara, det kan ju vara en stor fisk. Men det var ju ganska väl konditionerat. Ja, oj. Ser ni? Ja. Ja, fäll. Ta det, Anton. Anton. Ja, lämna det här. Ta med tången bara. Nu händer det grejer. Liten, va? Ja. Eller? Nej! Spinning reels alltså. Ja, jag kan landa den åt dig. Ja. Ja, nu är den nära. Ja, det är samma size typ. Ska du... Den här var ju typ... Den här var ju större nästan. Längre i alla fall. Den är nog tyngre, ja. Ja, längre också. Fina fenor, du. Ja, det är en ganska fin då. Fast men... den var lite tom i magen. Ja. Den såg större ut när den var rak långt här. Ja. Nej då. De är ju pigga alltså när det är så. Ner. Nu så. Bra jobbat, grabbar. Snyggt jobbat. Nu är det iskallt. Här. Ja, det är kallt. Ja. Gött. Ja, nu blev det ett tillfälle. Jag kom lite sent med kameran för jag fick inte igång den. Men den är samma size. Den är typ samma som förut. Ja, den är ju pigg ändå. Den kan vara lite större. Den här har gått tre gånger än våra i alla fall. Ja, den är mindre. Ja, den kan vara mindre. Ska jag ta? Den är nog mindre. Har vi tången? Så. Jag råkar av mig i stubben. Ta den. Pigg gädda. Ja, verkligen.
Den rusar ju typ 5 gånger också. Hejdå. Den är nog lite trö... Oj, det var den inte alls. Ja. Jag bara riggar om den här också då. Fan, det är mycket jobb nu grabbar. Vi har inget annat än att rigga om saker nu. Vi har inte mycket jobb. Ut den där. Nej. Fast vi är inte de snabbaste heller. Då har vi dagens, ja, femte fäll eller vad det nu blir. Det är Samuels tur igen. Åh, nej. Sitt i iskanten va? Nej, jag tog ingen lina när jag kom fram. Nej, är det mörkt den kvar? Ja, det kommer med. Vad har vi kvar då? Klockan är 12. Vi har i alla fall, vi har 2,5 timme i alla fall innan vi börjar plocka ihop. Ytterligare ett fäll, får se. Förmodligen så är det ju ingenting nu heller. Men man vet aldrig. Jo, här har vi fisk. Men den är nog liten. Jag tror att det är samma size, om jag ska vara helt ärlig. Och den är kanske lite bättre, såg ni den där? Det är alltid så här när den kommer under isen. Ja. Alltid. Men den rusar ju liksom. Vi kanske har jättefel. Den där är ju fin. Bra skalle. Vill du att jag landar eller? Jag, oj, den är ju fin. Den är jättefin. Filmar du? Han sitter inte jättebra. Är det? Den är bra. Så, nu har du den. Nej. Oj, hallå. Vänta, drilla, drilla, drilla. Jag fick inte upp jävlocken. Det här är ju jättefin ju. Det är fin. Den sitter bra. Den gör det. Jag är ovan. Jag har inte fiskat på länge. Kolla. Oj! Titta där. Härligt. Du, Samuel. Han sitter bara här fint i mungipan. Oh, den här, det är lite vikt. Ja, men den där Samuel. Den där är fin. Det där är en gädda. Fin fyrre. Faktiskt. Fan vad kul. Väger lite också. Det går inte. Alltså jag har ingen måttband heller. Jag vet. Jag har ingen måttband, men jag har lina. Så vi vet hur en bit lina. Så har vi i alla fall längd så. Här vid munnen. Japp. Ja, vi kan släppa. Bra, nu får den gå. Och kilar. Här sa väl. Ja, grattis till potentiellt PB. Men jag vet inte. Nej. Ja. Det här kan vi inte ha alltså. Det där var ju liksom... Den där hade varit kul att veta. Förmodligen PB. 5,5-6. Den ligger där. Den var där. Jag vet inte om jag fick med det där eller inte. Nej! Det är så fan. Allt är så halt. Vad säger vi om premiären då? Första dagen. Alla har ju fått fisk. Det är ju lyckat bara det liksom. Ja, det är över förväntan. Ja. Jag tycker det har varit lagom idag. Det har varit otroligt fint utomhus och det har varit väldigt, ja, men ändå hyfsat drag liksom på isen med fäll och sådär. Absolut. Det var väl, det kom lite i en klump där på morgonkaffet. Sen var det rätt dött fram till lunch och efter lunch, och nu har vi haft ett par fäll och så den där fisken nyligen. Så att... mm. Nej, men alltså, förhållandevis bra aktivitet.